Vill du lära dig att göra en egen tröja till din Roblox-karaktär? Stanna då kvar, det är enklare än vad du tror. I beskrivningen har jag lagt en länk till Photopea, ett gratisprogram där vi kan designa vår tröja. Först måste vi hämta en viktig bild från Roblox Creator Hub och den laddar vi ner till datorn nu. Du behöver bara trycka på shirt, så se till att du väljer den shirt, alltså den vänstra. Nu när du har laddat ner din bild så går vi tillbaka till Photopea och så väljer vi öppna bild från din dator och nu har vi alltså öppnat den. En ren yta att jobba på så måste vi ta bort de här färgglada rutorna. Använd rektangelmarkeringen och markera dem noga och tryck på delete på ditt tangentbord. Roblox Tutorials, se till att prenumerera. Jag har en utmaning. Kan vi nå 500 följare innan februari är slut? Om vi gör det så blir det en tävling. Nu när vi känner oss klara så måste vi skapa ett nytt lager och lägga till det under bakgrunden. Annars kommer färgen hamna på fel ställe. Så där, när du är klar med det så går vi över på vänster sida och väljer färgburksverktyget och så väljer du en färg som du vill ha på din tröja. Vilken färg väljer du? Jag tror jag kommer gå lite mer åt det lila hållet. När du har valt din färg så kan du börja med att trycka på en av rutorna så kommer du se att det läggs i automatiskt. Nu tänker jag att vi ska göra en snygg krage så vi lägger till ett nytt lager, markerar där nacken ska vara med ellipsverktyget och gör det lite mörkare. Men det är dags att göra tröjan mer levande så sök på Roblox Shading Template på Google, kopiera en bild och klistra in den i Photopea. Om du tittar så här långt, kommentera kod hacker så jag vet att du är ett äkta Roblox-proffs. Nu när vi har lagt till the shading och jag har lagt till min logga här så kan vi faktiskt gå upp på file och trycka på exportera som PNG. Här döper du om den till det namnet du vill ha, helst något så att du kommer ihåg vad du har döpt den till. Jag döper den till floating code och trycker sedan på spara. Nu går vi in på Roblox Creator Hub och väljer upload asset. Klickar på shirt och laddar upp vår bild. Här kan ni även fylla i namn och beskrivning. Hörrni, ops! Det kostar 10 Robux att ladda upp. Kolla med någon där hemma om du får och att det har tillräckligt. Sedan när jag har gjort det, då trycker ni alltså bara på upload. Nu när vi har gjort det så tar vi det sista steget att gå in på Avatar Editor och sätt på din tröja. Boom! Nu har du designat din egen Roblox-tröja. Glöm inte att gilla videon och prenumerera. Skriv en kommentar om hur det gick för dig. Vi ses i nästa video. Flyt lugnt!